Nej, De, vi, sur. de, vi, de visar bossen som att det är den han som är den farliga typ. Ah, oh, shit. Är du på väg med det? Jag kom in nu, ska jag ha sköld. Jag gick in rakt i hästen. Ja, det gjorde jag. Nej, jag snackade bara ner mig. Mattias, please. Ja. Det kan jag. Oj då. Jag har en sån där magisk boll efter mig. Men nu kan du se från ljus här, nu kan du låsa upp bakom dig. Indeed. Nu kan du låsa upp den där. Bakdörren, om du förstår vad jag menar. Åh, gud! Åh...